för det går dåligt, men ratt går ändå bra. De är ju för rätt. Bränner mycket kalorier. All träning är bra. Det är forskat på bilen. Ingenting är dåligt. Man snakar lite också. Jag ska ta de klassiska skivorna. Det är dumt att du skate. Det är lättare att vara klass. Klumsa. Här är spår. Oj. Det är lite bättre. Den här är ändå hyfsad. Bra. På kanten är mest. Det är nog fett kul att åka. Det är bara tungt. Det känns som att jag måste skriva. Det går bra. Väldigt tungt. Aldrig jag haft. Thank you.
Det är helt sjukt mycket snö. Där är någon skoter. Nu får vi se. Fy fan! Värre för milen i Falu! Aldrig fram. Helvete. Vad är det? Hulta. Så mycket lättare att springa, men fan jag valde skid. Som ingenstans. Helvete vad mycket snö. Ja du ser, det har drivit åt helvete. Och här är det helt fint. Inga problem. Och så kommer man här. Oh, jävla ord.